Vad fan är det? Alltså vi ber i Jesus namn. Ja, ni bryter nyckeln, vi är nu fan. Ni skulle inte kunna stå. Nej, jag kan inte knappt röra. Det är ingen som hittar kvar. Nej, knappt, i pytte. Men jag ber en gång till så det går. I Loke ska jag ringa. Det är sjukt. Det är helt flippat. Det där är helt flippat. Det där går inte. Nej, du... Ja, fast det tror jag kommer att vara. Men jag kan be. Vad heter du förresten? Loke Larsson. Alltså, du driver alltså! Shit! Mitt handikapp längre. Det är fan det coolaste jag sett. Det är ingen som hade koll. Nej. Tack så mycket. So, is it okay if I just ask you what happened? He fixed my arm. So, what, you had like a problem in your, here? Yes. Yeah, in the... Collarbone. Collarbone, yeah. And now you feel totally good. Yes. Ring mom. Are you? You're sick.